En snabb liten review av kanetinskytten. Tänk då att du har käkat, fått en fri fettsyra. Det är käkat eftersom du då är i ena båtläge, förlåt. Men säg att du till exempel har lipolys. Att du har alltså tre acylsyror i en cell som i en adipocell till exempel, eller var som helst. Som då bryts ner och du får fria fettsyror. Om vi tänker oss en triacylglycerol, då har vi alltså ett glycerolskelett och så har vi tre stycken fettsvansar. Säg då att vi får då nedbrytning. Nedbrytningen går, det är enzymatiskt, jag kan beskriva i en annan video, men första processen sker med enzymet ATGL, då försvinner en, och sen så nästa med hormonkänsel blir PAS, så försvinner en till, och sista vid med monacyl maglipas, alltså monacylglycerollipas, och då försvinner den också. Och till slut får jag en glycerol och tre fria fettsyror. Och så tänk nu den här fria fettsyran. Hur ska kroppen då tillgodogöra sig den energin? Jo, den här fria fettsyran måste ta sig in i mitokondrien, där vi har något som kallas beta-oxidation, som du kommer läsa mer om i lipidmetabolismen. Men för att en fettsyra bara ska ta sig in i mitokondrien, det kan ju inte bara diffundera. Mitokondrien har en väldigt speciellt membran som du har läst om under cellbiologin. Om vi tittar här liksom, får en överbild över vad det som sker. Vi har en fettsyra i cytosolen. Vi är ute i cytosolen här uppe. Här har vi det yttre mitokondriemembranet. Till början så aktiverar vi fettsyran, som det heter. Och då går det åt en ATP. Alltså fosfatgrupper friges. Och då får vi alltså PPI. Och ett KA åker in. Så det är den här KA som kommer vara den så här, alltså markören på fettsyran, som säger att nu är den aktiv, nu kan vi göra någonting mer med den. Så då har vi alltså den här fettsyran som aktiveras till acyl-KA. Acyl-KA är alltså den aktiva formen, och den här processen sker med på acyl-KA syntetas. Och ett lätt sätt att skilja på syntas och syntetas är att syntetas är beroende av ATP. Alltså alla processer som innehåller ATP, och om det är ett syntas alltså, då kommer det vara ett syntetas som det är ATP i. Om det inte är ATP i, så kommer det bara vara ett syntas. Men ATP är ett syntetas. I alla fall. Då ska acyl-KA aktiveras, och det har det gjort. Acyl-KA är aktiverat. Nu ska det däremot transporteras in i mitokondrien. Och acyl-KA kan inte ta sig in. Så då kommer det på yttre mitokondriemembranet. Då kommer vi ha ett enzym som heter kanetinacyltransferas 1, eller CPT1, carnitine palmitoyl transferase 1. Men det, jag tror båda namnen, jag tror Åke godkänner båda. Acyl-KA och kanetin som går ihop, vi får acylkanetin och KA som avges. Och då kommer det vara acylkanetinet ta sig in i cellen, eller inte i cellen, förlåt, i mitokondrien, med hjälp av en antiport. Och den här antiporten är då acylkanetin åker in, det är de här punktlinjerna, och kanetin åker ut. Och varför kommer jag förklara väldigt snart. Så det är en antiport alltså, acylkanetin åker in, kanetin åker ut. Det är yttre membranet. Och så är det inre membranet precis likadant. Acylkanetin åker in och kanetin åker ut. Och nu är vi alltså inne i matrix. Och nu har vi acylkanetin i matrix. Och nu vill vi alltså få tillbaka acyl-KA. Så det som händer är egentligen exakt samma sak som här uppe. Bara processen går åt andra hållet. Och för att processen ska gå åt andra hållet behövs ett nytt enzym. Och enzymet är kanetin acyltransferas 2. Så då får vi den här reaktionen här istället. Alltså precis samma process, går bara baklänges, och enzymet är 2, så att säga. Och det vi får då, det är acyl-KA som sen kan gå vidare och genomgå beta-oxidation, och en till produkt då, kanetin. Så kanetin återbildas igen helt enkelt eftersom vi gick baklänges. Och det som då händer är att det här kanetinet tar sig ut igen. Och då kommer kanetinet ta sig ut samtidigt som kanetin åker in. Och kanetinet tar sig då såklart ut för att kunna hämta mer fettsyror in. Så det är liksom som ett kretslopp helt enkelt. Och det här är acylkanetinskytten. Så själva syftet med till kanetinskytten,
Det är alltså att få in fettsyror i mitokondrier så att de kan genomgå beta-oxidation. Sen kan man diskutera regleringen så, det kan jag göra om det behövs en till video på det. Det brukar ofta inte vara så jättecentralt, men man kan tänka sig att problem med karnitinskytten kan leda till olika tillstånd där beta-oxidationen är nedsatt och kan till exempel påverka hjärtat som är beroende av fettsyror, men även enteriska nervsystemet och så vidare. Men det är en video för sig.